Nilabborren är en mytomspunnen fisk. Redan på faraonernas tid så dyrkades nilabborren. Idag är det sportfiskarna som dyrkar denna otroliga fighter. I Nassersjön simmar världens största nilabborre. Man har hittat döda fiskar och yrkesfiskarna har fångat enorma fiskar i vikter upp mot nästan 200 kilo. Egypten ligger i det nordöstliga hjörnet av Afrika. I 10 år arbejdede man på at bygge den over 100 meter høje dæmning, som ligger i Aswan. I 1971 var dæmningen færdig, og langsomt skabtes verdens største kunstige sø, Lake Nasser. Søen er over 500 km lang og ligger midt i den libyske og nubiske ørken. Vi starter turen i havnen i Aswan. I gruppen er vi i alt 9 personer, der fordeler sig på 3 både. En fisketur på Nassersjön är betydligt mer än en vanlig fisketur där hemma. Det är ett äventyr, en safari, rakt ut i vildmarken. Vi är på väg ut på sjön och vi har en lång seglats framför oss. Tillsammans med våra nubiska guider så ska vi söka fisken över sjöns stora vattenvidder. Utan den lokala kunskapen som de besitter så hade man varit ganska ensam här ute, det kan jag säga. Man kan närmast likna landskapet här ute vid en sten- och sandöken. Fjärran från civilisationens stress. Vi bor och sover i bådene. Men om aftenen sejler vi ind og slår lejr med de lokale fiskere. De er her kun om vind. Om sommeren er der simpelthen for varmt, til man kan leve herude i den brændende ørkensol. Trollingfisket bedrivs på öppna områden där man ligger och trollar kring grynnor över kuperade bottnar. Man trollar även längs öar och branta klippkanter med tvärdjup utanför. Lite beroende på tid på dygnet och hur fiskeplatsen ser ut så använder man linlängder på 30 ända upp till 70-80 meter. Det styr ju även hur djupt wobblern kommer att gå ner under trollingfisket. Man fungerar som ett team där varje båtlag tillsammans med skepparen fiskar av olika platser i jakten på nilabborrarna. Man kan väl närmast likna detta trollingfisket vid en lite mer primitiv form av trolling där man sitter med spöet i handen. Men det är samtidigt en del i tjusningen att få uppleva de här brutala huggen. Det kom lige med et slag før, altså ligesom når man tror, det er en sten, og så kom den, ikke? Går lige under overfladen derude. Den er ude i modlyset, men nu går den dybt igen. Du må godt tage en gaffel. Jeg tager dig på en hyfsad fisk. Ja.
For satan! Yeah. Sådan der! Hahaha, hvor flot, mand! Ej, det er så dire, mand! Det er aldrig, du ser, vi sidder og rødder, når du er med. 21. Ja, det er fint. Skal vi sætte den ud igen? Nilarborn er en fremragende spisefisk. Vi tager jævnligt mindre fisk til middagen, men de store genudsætter vi for at bevare bestanden. Du er der. Till trollingfisket använder vi ett ordinärt båtspö på 7-8 fot i klass 20-30 pund i kombination med en rejäl multirulle. En Ambassadör 7000 eller en Calcutta 700. Det viktiga är att grejerna tål lite tuffa tag. Flätlinan bör lämpligen vara ganska tjock. Kanske inte så mycket på grund av dragstyrkan utan för att den ska tåla slitage och nötning mot alla de stenar och klippor som finns i vattnet. En lämplig dimension ligger runt 0,40 ungefär. Medan nylonlinan har en dimension på 0,50-0,60. Till trollingfisket används uteslutande wobblers. Och lite beroende på när på dagen man fiskar och platsen där man fiskar så används en del beten som går extremt djupt. Andra som fiskar lite grundare. Och andra varianter som går väldigt ytligt. Genom att kombinera beten som fungerar på olika djup så täcker man in alla typer av fiske. Generellt används beten som har ganska grälla färger. Även beten med naturliga färger ger en del fisk. Men normalt är att de här betena är skarpa kulörer. Drar klart flest hugg. Det är oerhört viktigt att använda rätt utrustning till nilabborrfisket. Finns det en svag länk så går det garanterat åt skogen. Hela utrustningen från spö, rulle, lina, ända ner till detaljer som wobblers, fjädringar, krokar måste vara av yppersta kvalitet om man ska klara av att landa sin drömfisk. Även mindre nilabborrar kan göra slavsylt av de starkaste krokar om man har otur. Här är ett litet urval av krokar som har varit med om närkontakter med den afrikanska jätteabborren. Trots att man använder det starkaste som finns i krokväg så händer det att de rätar ut och plattar till krokarna. Och det kan ofta bara vara en sekundkort kontakt. Och så vevar man upp wobblar med en krok som ser ut så här. Midt på dagen lægger vi bådene til land og holder middag på en af de store øer ude i søen. Her i denne båd står menuen på stegt nilabborr. Mm. Ja,
på han kan sno på mig. Der er en stille stemning på disse øer, og der er en helt overraskende frodig natur, som søen har været med til at skabe herude midt i ørkenen. Själva entaklet består av en bimini twist, det vill säga en dubbellina som fungerar som en form av tassmaterial. Man skyddar alltså sig själv mot linbrott genom att använda två linor, en dubbellina, 3-4 meter dubbellina. Därefter har man ett kraftigt lekande och sen avslutas tacklingen med en tjock monotafs. Där man använder en lina som har en diameter på 0,80-0,90, kanske en upp till 1 mm för att det verkligen ska stå emot nötning från sten och klippor. Och i stort sett varje stor fisk man får på här kommer någon gång under fighten att rusa ner mot skyddet i djupet där den försöker skava av linan mot de skarpa klippkanterna. Så utan den här tacklingen så står man sig ganska slätt mot sjöns monster och bara. Djupet på fiskeplatserna varierar ofta. Och i och med att man trollar över kuperade bottnar och försöker få wobblarna att svepa längs grunden så händer det ganska ofta att man fastnar i botten. Men med hjälp av en dragräddare så kan man i regel plocka loss de här dyrbara wobblarna utan några större besvär. Får släppa efter. Ja. Så händer det nu. Kommer den. En annan spännande sportfisk på Nassersjön är den mytomspunna tigerfisken med ett garnityr som får Dracula framstå som en valp. På lätt utrustning så bjuder tigerfisken på fantastiska fighter och den kan fångas på spinn, den kan fångas på trolling, den kan fångas på flyga. Det är inga jättefiskar. En stor tigerfisk på Nassersjön den väger 3-4 kilo. Men på rätt utrustning så innebär det en utmaning som slår det mesta. I förhållande till sin storlek så är tigerfisken en av världens absolut starkaste fiskar. Men tillbaka till nilabborrarna. Det är alltså inte stora fisk som hugger hela tiden. De flesta av fiskarna är mindre fisk, som väger mellan 5 och 12 kilo. Och det är heller inte alla som blir siddende på de allra synligt skarpa kroge. Många ryger av under ett av deras våldsamma spring ut av vattnet.
Ja, det, jag har fått flera fiskar på den. Men inte, jag har inte haft den färgen har jag inte. Dagens fiskeri diskuteras och där läggs ny taktik till morgondagen. Indtil nu har fiskeriet gået godt. Alle har fået fisk, men vi mangler ligesom at fange den helt store. Jeg tror, så længe vi kører med samme type line. Ja, det er vigtigt. Så tror jeg, at det er, når der er en, som har en monofil line på, og to, der har fedte line, så er det kan gøre. Rent fiskemässigt så liknar detta fisket allt annat fiske, att det är ingen garanti att fånga fisk varje dag. Vissa dagar är fisket hektiskt. Det är korta huggperioder där man kanske fångar 3, 4, 5 fiskar inom loppet av en halvtimme, en timme. Medan det kan gå flera timmar mellan varje hugg andra dagar. Det är ju naturlig variation i fisket, precis som allt annat fiske man bedriver. Nidarbåren hugger som en häst sparkar. Det är brutal kraft i ett trollinghugg när man fiskar nilabborre. På stum lina i hög trollinghastighet så blir påslaget nästan chockerande. Det försvinner en 30, 40, 50, ibland upp till 100 meter lina i första rusningen. Trots att slerbromsen är spänd nästan till max så tar den lina från rullen som om bromsen vore ingenting. Riktigt våldsamt hugg. Nej, jag har låst rullen. Jag ska inte få en millimeter. Nej, det gick jag ner med någon. Oj, det går. Nej. Akta min lina. Ah, jag kan inte hålla den. Mm.
nu han kom in. Det har gått djupt och tungt. Det står den på. Okej. Okay. Så lyckas jag han. Ja, den är god. Och det är bara liten egentligen. Tänk, 3 gånger större, 4 gånger större, 5 gånger större. Det går liksom inte att föreställa sig. Fighterna blir sällan långa. De är korta och intensiva, men den brutala råstyrkan hos fisken, de ger allt på en gång liksom. Det är hopp, det är brutala rusningar. De försöker gå ner i botten för att komma loss. De kommer upp och hoppar och spärrar upp gälar och mun och skakar på hela kroppen. Och det är ofta då wobblern släpper. Det är ju nervpåfrestande att se de här fiskarna hoppa under fighten. Men samtidigt så är det ju fascinerande att se de här enorma krafterna som finns hos fisken. En af de andre både har netop landet en kæmpe fisk. Og vi sejler ind til land for at veje og håndtere den enorme nilabbor. Fisken vejer 53 kilo. Yes, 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 yes. Hvad er det, du kan gøre nu? Hey, vand, vand. Hey, du måtte. Hey, vand. Yes. Nilen löper som en pulsåder genom hela Egypten. Och många föreställer sig det som en stor, bred, tråkig flod. Men speciellt i de södra delarna i Aswan, där är Nilen ganska smal och strömmarna strida på många platser. Ett fantastiskt djurliv. Längs stränderna finns både sten- och sandöknar, men också frodig grönska. Aswan sjuder av liv, både när det gäller människor och djur. Marknadsgatorna är ett myller av folk som försöker prångla på en diverse saker. French people, what, when you see me, what do you say? Ah, what? Good. Piglet. Koriander. No. Kimmel. No. Zimt. Cinnamon. Okay, yeah. No. Mint und Black Tea. Yeah, no. Många föreställer sig Egypten som ett trist, torrt och tråkigt land, men jag skulle vilja säga precis tvärtom. Det är ett fantastiskt land som har enormt mycket att erbjuda. Inte bara rent historiskt utan även många sevärdheter som folk inte tänker på. Jag tror inte det är någon som funderar på Egypten när det gäller fiske till exempel. Utan de flesta
har nog tempel och pyramider i åtanke när man pratar om Egypten. Särklass bästa landfisket har man under vår och höst när vattentemperaturen är lite högre och fisken är inne på grundare vatten. Vi är här under vintern, under januari månad, för att bedriva trollingfiske först och främst. Och vi är på jakt efter de riktigt stora fiskarna. Men även vid denna tiden så kan man med framgång fiska nilabborren från land. Landfisket bedrivs ofta på tvärdjupa klippkanter med stora djup utanför, gärna platser som är lite underminerade där nilabborrarna får tak över huvudet kan söka skydd in under klipporna. Det krävs inga 100 meters kast när man står från land och ska fiska nilabborrar, utan det är snarare tvärtom att det är bättre att göra fler korta kast, gärna längs land. Bete ska fiskas in väldigt snabbt. Ofta hetsar ett snabbt vibrerande hårt gående bete upp nilabborrarna. Så det går inte att stå och fjuttfiska, utan det gäller att ta in betet i högt tempo för att hetsa nilabborrarna till hugg. Nilabborren följer ofta efter betet ända in framför fötterna. Och de flesta huggen kommer rakt under spöttoppen och ofta som man ser när fisken hugger. Alltså nervpåfrestande det här fisket. Ser man fisk som följer efter betet och tvekar och vänder framför fötterna så kan det ofta betala sig att stå och svepa wobblern fram och tillbaka med spöet framför fötterna i en åtta. Man får betet att gå fram och tillbaka längs kanten framför fötterna. Och det är av någon anledning en teknik som tycks hetsa nilabborrarna till hugg. Så det är bara liksom drog och wobblar fram och tillbaka så kommer han igen. Han ska in under klippan alltså. Sicka fighters alltså. The snap lock. Yeah. Oh. Yes, very clean, beautiful one. Mycket, mycket vacker. Nice. Titta på beteslåset. Yeah, he's open it here. He's one of the fish, yeah, very strong mouse. Yeah. It's unbelievable what they can do to your hooks and split rings and things like that. We were lucky to get this one. Oh yeah, you see? De står alltså inne under kanten här. Man måste liksom ha wobblern till att gå inne under kanten och smäller det handlöst. Men det är inte så lätt att
få in betet här. Man börjar i regel att fiska av en plats med ett grundgående bete. De här super shad wrapsen är väldigt populära. När de första kasten är gjorda så byter man ofta till ett bete som går ner lite djupare. Vi har provat den här nya Nils Mörstern Jumbo som har visat sig otroligt framgångsrik. Och sen om fisken slutar hugga så kan man gå över till beten som man kan fiska riktigt djupt med. Till exempel Rapala Magnum Countdown som man då kan låta sjunka ner och därmed fiska av lite djupare vatten. Jørgen har nu placeret sig på en helt vanvittig fiskeplads. Her står han på en stejl klippe, 3-4 meter over vandet. Han er sikker på, at der står fisk inde i den lille bugt. Det første kast giver dog ingen kontakt til fisk. Det är bara en liten fisk, men det är så jävla spännande ändå. Står 4 meter över vattnet på en hög klippa och fiskar. Det är helt sanslöst. Det var sån här liten fisk kan ge så mycket dramatik. Tredje gången som satt den här. Det var efter 2 gånger först innan den hög. This one is different. The other way. Yeah, it's the best. This. I make it ready for the morning also. Yeah. The way where you climb down the mountain, yeah, almost. Yeah. Yeah. 3.5 meters down to catch the Jørgens fish there. Cliffhanger. It's a monster.
Monista crocodile is very big. I see him is crossing now. Big monista. 5.5-6 meters. And that wider. Nilkrokodillerne er meget sky. Her er der spor fra en krokodille. Og senere samme dag er vi heldige at se flere krokodiller, der slikker solskin på bredden i en lille beskyttet bugt. Vi kan ikke komme dem nærmere end 100 meter. Så trækker vi sig stille tilbage ud i vandet. I Östersjön finns drygt ett 30-tal olika fiskarter och många av dem upplever vi som väldigt, väldigt märkliga och udda eftersom det är arter som inte alls känns igen hemifrån. En av de absolut märkligaste fiskarna är den sötvattenslevande blåsfisken som finns här i sjön. När den känner sig hotad eller blir attackerad av en rovfisk så blåser den upp sig och blir som en stor fotboll eller en jättelik ballong. Varje gång man fångar en sån här fisk och ser när den blåser upp sig så blir man ju full av skratt. Alltså, det är ett helt otroligt scenari man får se när den här lilla fisken förvandlas till en stor jätteballong. Yes, come in. Eat him! Wait! Fucking hell! De är så här dumma. Egyptian puffer champion. Hey, come! Ah, it's small. Okay now. Oh, he's coming out. You see him? Very huge tiger. Football. It's not same teeth, yeah? This is about... Can I touch? Yeah. Sharp. Yeah? Yeah. Ready? You can play football? Okay, ready? Yeah. Yes. Look, Sten og Jørgen har gjort klar til fiskeri, og imens har Negashi været oppe på klipperne for at spejde efter fisk. You see any fish? Oh yeah, I seen a couple of fish there. They're hunting about 6-7 fish together there. Yeah? Yeah, oh yeah, honestly, yeah. Okay. There are many. The biggest fish maybe was 30-35 kilos there. Oh. Man måste få se en flugfångare naila bara. Jag kan nästan inte tro på det lyckas. Sten vil prøve at fange en nilabbor på fluestang, og han har udstyret i orden. Kraftigt fluegrej og store fluer. Fiskene kan nemt blive skræmt, når de går helt op i overfladen. Så derfor skal kun én af os prøve gangen, og det bliver altså først Sten. Fisken er her, lige neden for den høje, stejle klippe. Fluen ligner næsten en lille wobler, men den er let og blød, og så har den en vrikkende og bølgende gang i vandet. Kommer der, kommer der.
Der var fisk efter allerede i første kast. Sten prøver nu at kaste til den anden side. To fisk slås samtidig om at komme først til fluen. Røster som gal. Og det er bare lidt af fisk. Small one. It's a baby perch, but it's on fly. Hvad var det? Sten prøver igen, men nu på en anden plads lidt længere henne. Fisken er dog allerede blevet skræmt, og der skal nu fiskes noget dybere. Sten benytter hurtigt synkende line. Ja, be careful. Take him out. Ja, yeah, careful with the rocks. Ooh. Well done, Sten. Så håll max press på, annars går han in under klipporna. Det är en lite bättre fisk detta. Okej. Det er for vildt, det her der. Det er helt vanvittigt. Nilabåren vejede lige omkring 12 kilo. Der fanges ikke mange nilabåre på flue, men rekorden ligger alligevel over 30 kilo. Fisket efter nilabåre er beroendefremkaldende. Har man en gång fått uppleva de här sanslöst brutala huggen, den här enorma råstyrkan och de spektakulära hoppen och fighterna, så vill man bara ha mer och mer. Det går liksom inte att släppa tanken på de här fantastiska fiskarna. Den sista dag fiskar Jörn i den stegende middagssol. Han blev ved med att kaste ut över dybt vatten och han har stått här på samma plats och fisket i flera timmar innan hugget kommer. Der kom två stycken efter denna. Fan, bromsen i botten. En hyfsad fisk. Good one, yeah? Oh yeah. Good shorefish. Oh yeah. Hörs det här? Vilka fiskar? Ja, det är helt alltså. Sanslösa fiskar. 16 kilo, ja? Ja, 16 kilogram fisk. Gör det på fisk? Jo, ja. Det är tredje året i rad jag besöker Närsjön och min fascination för nilabåren bara lever vidare. Kanske mer än bara fisket, det är helheten, det är allting runt omkring som gör det så fantastiskt. Att man tillbringar en fiskevecka eller två ute på sjön tillsammans med guiderna
i det här månlandskapet av sand och stenöknar. Alla de märkliga djuren som man inte stöter på där hemma. Och det är svårt att förklara, men det blir beroendeframkallande och vistas på Nassersjön. Man längtar tillbaka hela tiden och vill ha mer av det här fantastiska som en safari på det här inlandshavet det ger. Fantastisk. Snälla bara på 17 kilo på flyga, det är ganska imponerande.